Nu ska vi få träffa en ny doktorand från Linnéuniversitetet i Kalmar. Här kommer Camilla Malm. Hej Camilla. Hej. Du är också med i något som heter NKA. Ska du förklara vad det är? Ja, det ska jag göra. Kan du säga vad NKA står för? Det står för Nationellt kompetenscentrum anhöriga. Låter det avancerat? Jajamän. Du ska tala om anhörigvårdare. Ja. Varsågod. Precis. Ja. Hej allesammans, jag heter då Camilla Malm och jag är doktorand i hälsovetenskap på Linnéuniversitetet och som Arthur sa, en del av Nationellt kompetenscentrum anhöriga. Och syftet med NKA, det är ju då att bidra till kunskapsutbyggnad om anhöriga situation och hur stöd till anhöriga kan ges på bästa sätt. Idag ska jag berätta lite för er om anhörig involvering i forsknings- och utvecklingsarbete. Jag har nyligen avslutat min första studie som på engelska heter Moving Beyond the First Response Phenomenon, Exploring Carers, Views and Experiences of Being Involved in Research and Development Work. Och på svenska så betyder det ungefär att nå bortom den första responsen, att utforska anhöriga syn på och erfarenheter av att vara involverade i forsknings- och utvecklingsarbete. Studiens syfte var att undersöka hur anhöriga ser på forskning och utveckling. Både hur det är för dem att vara med själva, men också varför anhöriga måste involveras i forskning med dem själva som målgrupp. Och för att få reda på detta så intervjuade jag 12 stycken anhöriga från olika anhörigorganisationer där allihop hade varit delaktiga i utvecklingen av förarbetet till en svensk anhörigstrategi. Men innan jag går närmare in på studien så ska jag berätta lite kort om anhöriga situation här i Sverige och hur man ser på deras situation från samhällets sida. Här i Sverige så har vi en historia av ett generöst välfärdssystem. Men på grund av en ansträngd offentlig sektor så har vård och omsorg om äldre personer och individer med funktionsnedsättning allt mer och mer lämnats över till familjen. Anhörigvårdande har sagts vara frivilligt och ett komplement till samhällets eller till de insatser som offentliga sektorn tillhandahåller. Men i verkligheten så känner ofta de anhöriga att de faktiskt inte har något val. Det krävs stöd och support till de anhöriga för att de ska klara av den här krävande och ofta omfattande rollen utan att utveckla egna hälsoproblem. Och våra kommuner är skyldiga att erbjuda stöd till de anhöriga. Men trots det så är det relativt få som faktiskt får det. Många tycker att det är en positiv upplevelse att stödja och hjälpa en familjemedlem. Men det finns utmaningar som är förknippade med den här rollen och de skiftar beroende på anhörigskapets längd och karaktär. Och därför kan man säga att anhörigvårdande både påverkar livssituationen och hur man ser på sig själv. Det är lätt att tro att anhörigas situation, intressen och erfarenheter liknar varandra, men i verkligheten så finns det mycket stora skillnader och behov inom gruppen. Vad kom då fram i min studie? Ja, redan om man tittar på titeln så får man en liten fingervisning. Att nå bortom den första responsen, vad betyder det? Jo, den första responsen, det är ju det omedelbara svaret. Så till exempel, om man som anhörig får frågan vad man tycker om anhörig involvering, så är det lätt att tänka att ifall jag inte ger ett direkt positivt svar så betyder det att jag är negativt inställd till anhörig involvering. Men ett solklart ja eller nej utan vidare förklaring, det är egentligen inte så meningsfullt. Så därför är det viktigt att ställa följdfrågor för att faktiskt få reda på vad anhöriga eller andra faktiskt menar med sitt ja eller sitt nej. Och det var just att få reda på mer om anhörigas tankar och erfarenheter av att vara involverad i forskning och utveckling som var min ambition med studien. Och här måste jag ju berätta att vid mina intervjuer så var samtliga respondenters första respons ett enigt ja. De tyckte det var viktigt. Men när jag frågade vidare så var de tydliga med att enbart när man på allvar lyssnar på vad de anhöriga har att säga så är det möjligt att nå en djupare förståelse. Och bara om man jobbar tillsammans, forskare och anhöriga, så kan man nå verklig kunskap.
Du har den. Här. När jag analyserar mitt material så kom jag fram till ett övergripande tema. Att medla och förmedla levd erfarenhet. Och det här går som en röd tråd genom alla de övriga temana. Och det visar både samhörigheten mellan de deltagande anhöriga och forskningsämnet och den reflektion och de kompromisser som är nödvändiga för att de ska kunna berätta både om personliga åsikter och erfarenheter men och kunna reflektera över hur andra anhöriga kan se på saker och ting. De fyra huvudtemana som kom fram beskriver vart och ett olika aspekter av anhöriginvolvering. Gemenskap, ömsesidighet, företrädarskap och omständigheter. Gemenskap beskrevs som att uppleva en känsla av gemensamhet när man träffar andra anhöriga. En gemenskap grundad i de gemensamma men samtidigt väldigt varierande anhörigerfarenheterna. Att möta andra anhöriga var för några huvudorsaken till att de ville delta i forskning. De kände att det här är ett av de få sammanhang där de kunde bli förstådda och inte dömda. Åtminstone så kände jag mig bekväm. Det här var en av mina respondenter som sa det här. Åtminstone så kände jag mig bekväm. Till och med vid de tillfällen när jag inte kunde hålla tårarna borta så kände jag mig bekväm. Eftersom jag visste att ingen skulle reagera eller tänka, varför gråter hon? Ömsesidighet beskrevs som relationen mellan de anhöriga och forskarna och de ömsesidiga skyldigheterna vid partnerskap i forskning. Att involvera anhöriga i forskning är komplext där forskarens ärlighet, nyfikenhet och respekt är en viktig del. Och en respondent sa, när anhöriga ges möjlighet, ja, då ger du också en röst till verkligheten. För det är vi anhöriga som vet insidan och alltihop. Både det som är väldigt positivt, som andra kanske inte riktigt ser. Men också de delar som är väldigt känsliga och svåra. Företrädarskap handlar om de anhörigas motiv att vara involverade i forsknings- och utvecklingsarbete. Inklusive deras förväntningar och oro inför forskningsresultaten. Många berättade om en önskan att påverka och förändra anhörigas vardag positivt samtidigt som det beskrevs som ett sätt att acceptera och dra nytta av de egna erfarenheterna. En respondent sa, alltså att vara anhörig påverkar livet väldigt mycket och ofta så varar det för resten av livet så på något sätt så måste du hitta ett sätt att ja, nu är det så här och vad kan jag göra? Vad kan hjälpa mig att acceptera min situation? Omständigheter beskrevs som nödvändigheten med att reflektera över de vitt skilda och unika omständigheter som anhöriga befinner sig i. Både på en personlig, en relationell och en praktisk nivå. Och hur de här måste hanteras för att underlätta för de anhöriga att delta i forskningsarbete. Det finns stora variationer gällande till exempel familjekonstellation, socioekonomiska förhållanden och inte minst den tid och den omfattning som ägnats åt anhörigvårdande. En respondent sa, det är säkert svårt för vissa anhöriga att vara med. Jag har vid tillfällen hört folk säga att jag kan inte vara med, jag får inte. Så det existerar, inte sant? Och på den här bilden så ser ni temana från den förra bilden tillsammans med några utvalda underteman. Och tillsammans så bildar de ett slags ramverk som beskriver olika aspekter av deltagande i forskning. Och det här ramverket skulle kunna vara till praktisk hjälp och inspiration för både forskare och beslutsfattare för att öka deras förståelse om anhörigas åsikter, erfarenheter och behov vid involvering i forskning. Slutsatser. Vilka slutsatser kan då dras? Jo, anhöriginvolvering i forskning är komplex. Anhöriga är en stor grupp som ofta bara har en gemensam nämnare. Att de stöder och hjälper en närstående. Den består alltså av individer med varierande förutsättningar för att vara med i forsknings- och utvecklingsarbete. Och det är därför inte möjligt att ha ett generellt recept för hur man ska gå tillväga när man vill involvera anhöriga i sin forskning. Det ramverk som framkom i studien kan användas som inspiration av forskare och andra som önskar involvera anhöriga.
Och slutligen, det som är särskilt intressant med just anhörig involvering i forskning och utveckling är att det är betydligt lägre grad utforskat än involvering av andra användargrupper, till exempel patienter. Och anhöriga skiljer ju sig från de andra grupperna genom att anhörigrollen grundas i en familjekontext och i relation till en annan person. Och inte minst av den anledningen så är det viktigt att vi fortsätter titta på och forska om just den här gruppen. Tack för er uppmärksamhet. Tack Camilla. Samma fråga till dig. Har det varit svårt? Nej. Nej, jag säger som Isak, nej, det har inte varit svårt. Men? Nej, de personer som jag har pratat med, mina respondenter, de var mer än villiga att dela med sig och vara ärliga med sina tankar och upplevelser, både positiva och negativa. Var det lätt att satt du med anhöriga tillsammans med sådana som behövde vård? Nej, där sätter du ju huvudet på spiken lite grann. För det gjorde jag ju inte, utan jag pratade ju enbart med de anhöriga. Och där måste man ju som forskare ha lite fingertoppskänsla så att det de anhöriga berättar om faktiskt inte drabbar en person, deras närstående, som inte har gått med på att vara med i någon forskning och inte är med och kan lyssna på vad som sägs. Så det är ett etiskt dilemma, det är det. Kände du någon gång att de anhöriga hade fått direktiv att det här får ni tala om och det här får ni inte tala om? Eller? Nej, en av mina respondenter pratade faktiskt om det. Inte på förfrågan av mig, utan hon berättade att hennes barn hade en neuropsykiatrisk funktionsnedsättning. Och de två hade kommit överens om. För han sa till henne, du får inte torgföra mitt lidande. Jag vill inte att du berättar för andra om mig. Men de hade haft en diskussion. Vad var det okej för henne att prata om? Och vad är det inte okej för henne att prata om? Som gäller honom och hennes egen roll som anhörig och som förälder. Låt oss också upprepa, vem eller vilka ska ha nytta av din forskning? Jag tänker både de anhöriga själva, för att de ska kunna veta, det här kan jag förvänta mig när jag ska vara med i ett forskningsprojekt, men även forskare och beslutsfattare som överväger att involvera anhöriga kan ju ha nytta av att titta särskilt på det här ramverket som jag har utvecklat för att få lite inspiration och se, vad behöver jag tänka på? Tack så mycket Camilla. Tack.